Den här nya regeringen och som vi Sverigedemokrater stödjer, de har ju ett enormt arbete nu som precis har påbörjats med att städa upp efter 8 år med Socialdemokraterna. Jag var faktiskt ute förra veckan och besökte Lernacken och Tullen, gränspolisen. Och inom det området nu och framförallt inom justitiedepartementet, det har inte hänt mer där sedan, jag tror det var 12-16 år tillbaka. Till och med faktiskt till Thomas Boströms tid var senast de sa det hände så mycket som det gör nu på justitiedepartementet. Och det är helt enkelt arbetet mot att knäcka kriminaliteten på riktigt som ni inte gjorde och som har varit väldigt viktigt för Malmöborna och framförallt för ungdomar som sitter på läktaren. Det är den här regeringen nu gör. Det är ju att totalt dra ner anslagen till de förebyggande insatserna. Socialtjänsten, förskolan, skolan. Hur tror ni att det här ska hålla i? Man kan bygga ut fängelser hur mycket som helst. Men de kommer alltid behöva fyllas på med massa nya. Om man drar ner på välfärdsverksamheterna som din regering gör. Ja. Det är ju som så att det finns ju helt heller oändligt med pengar, Katrin. Det är värt att säga. Och vi har regering här nu som måste bygga massa fängelser. De måste satsa på rättsväsendet och så vidare på grund av det Sverige som ni har skapat tillsammans med andra partier. Det är jättetråkigt och det är beklagligt, men det måste göras och det är jätteviktigt. Sen är det ju som så att jag håller såklart med där. Vi har ju pratat om det flera gånger att om jag kan hjälpa till på något sätt, jag vet flera andra gör, om vi kan driva på regeringen med mer pengar så är det ju aldrig fel, givetvis. Men där vi skiljer oss åt då, det är ju att du menar att någon annan ska ta ansvaret och göra det som är rätt. Men du själv här lokalt i Malmö, i vår egna lilla värld som jag sa tidigare, kopplat till budgetekonomi, där kan du bara slösa hur som helst, bara sprätta iväg saker på ting som vi inte behöver finansiera som kommun i Malmö. Det är där skiljelinjen går och det är det jag hoppas att malmöborna förstår.